Tjena. Tjena. Kör, vad väntar du på? Ja, absolut. Nej, men du är en kille som förtjänar att få berätta vad han heter. Simon Karlsson heter jag. 26 år gammal är jag. 26 år? Ja. Yes. Vad ska du sjunga då? Ska vi landa i det? Vi kan landa i det. En egen låt tänkte jag spela. Crossing the Waters heter den. Okej, okay. Varsågod. Yes. Cool. My baby, she saw you, the love that I told her would last. Oh, but somehow I knew you would fall in someone else's arms. Well, we're godless, no sins weighing up. Your happiness, it comes at a price. We're crossing the water, takes time. Keep telling ourselves we'll be fine. We're crossing the water, takes time. Väldigt bra. We're crossing the water. Vems låt är det här? Hans egna. Var det så? Ja. Wow. Simon har fått en guldbiljett. Simon har fått en guldbiljett. Oh, ja. Simon har fått en guldbiljett. Simon har fått en guldbiljett. Grattis Simon.